konsult till en bannlyst foliehatt. Den här mannen som vi ska ha träffa nu, hatten får sitta kvar. Han står bakom många viktiga projekt för våra mänskliga rättigheter. Han insisterade på att alla skulle börja kavla ner när vi blev tillsagda att kavla upp. Idag så gör han ett fantastiskt jobb med att se till om att vi ska in och röra om i grytan i riksdagen. Han är en av mina absolut bästa och mest tillförlitliga kollegor. Han är snygg, han är rolig, han är smart och framförallt så är han modig. Kan jag få en applåd för Andreas Sidqvist? Oj, det var fina ord här som jag inte var van att höra på ett tag. Men det har ju sagt så mycket smarta grejer här idag så att jag tänkte att jag berättar en liten saga istället. Det här är alltså en sedelärande berättelse om sprutomanien för alla åldrar i alla tider. Bannlys denna foliehatt omedelbart, stod att läsa i en svart rubrik och med en bild på undertecknad i Aftonbladet i somras. Den som förkunnade bannlysningen var en före detta moderat gruppledare, numera anställd på stor PR-byrå, som av en händelse också hade Pfizer och AstraZeneca som uppdragsgivare. Mitt brott. Jag hade ifrågasatt den rådande sprutordningen och upplyst om att det var en mänsklig rättighet att få kavla ner ärmen för den som nödvändigtvis inte ville kavla upp för sprutmakten. Jag hade alltså rubbat den heliga sprutordningen genom att uppvigla folk att avstå sprutmaktens påbud. Påbudet om att alla helt frivilligt, men med övertalning, skamning, sparken, massiv propaganda och uteslutning ur sitt sociala sammanhang skulle tvingas med i sprutsällskapet. Genom att lydigt kavla upp varje gång när prästerskapet och småpåvarna Tegnell, Hallengren eller Andersson så önskade. Till sin hjälp med att sprutfrälsa hela befolkningen hade småpåvarna en rad kvacksalvare och krämare. Den största kvacksalvaren var mäster Sellberg. Han var utan någon läkarutbildning men med en vaccinfabrik på fickan. Helt rätt person att uttala sig om sprutornas nödvändighet. Och han intygade i tid och otid i alla sprutmaktens bullor tillsammans med de andra småpåvarna och de andra krämarna heligt och dyrt hur säkra och effektiva de sprillans nya och inte färdigtestade experimentella genterapisprutorna var. Och alla sprutorna var väldigt säkra och effektiva. Det var tills man upptäckte att den heliga Astras sprutfrälsning var lite farlig. För du kunde visst dö. Men det gällde bara för den som var under 65. Alla andra kunde fortsätta med Astras lösning. Småpåvarna och storkrämaren Bergström kunde dock lugna alla bligade spruttroende med att han för våra pengar köpte in stora lager av alla möjliga injektioner. Och att det till och med skulle vara extra bra att blanda alla märken i en sprutcocktail. Och det här visste ju Bergström såklart bättre än alla andra. För det var ju hans tidigare uppdragsgivare, den snälla Big Pharma, som sålde sakerna så frikostigt till honom. Och det hade de sagt. Sen kom den bistra verkligheten i kapp lite mer i landets sprutomania. Och den supersäkra, moderna sprutan var visst inte heller säker längre. Den var till och med så osäker så ingen som var under 30 skulle få ta den och mer. Det var hjärtmuskeln hos unga män och kvinnor som visst inte gillade de där nya spikarna av protein som sprutornas oheliga mRNA-koder tog fram en hel armé av i kroppen. En otyglad armé visade sig som angrepp fel saker i kroppen ibland. Vilket också kunde ses allt oftare från olika idrotter där atleter föll handlöst mot marken.
Men inget av det här spelar någon roll, för småpåvarna som i sin tur styrdes av översteprästerskapet hade fått sitt kall från högre makt att sprutfrälsa hela jordens befolkning så att det heliga, nya, normala skulle ta vid och den stora omstarten kunde uppstå. Ja, ungefär så gick det till i sprutomanien för inte alls så länge sedan. Och hur sagan slutar, det kommer ni här få vara med och bestämma. Det där måste vi ju hedra. Ja, jag heter alltså Andreas Sikvist och jag är här i Malmö idag för att jag står upp för mänskliga rättigheter, demokrati och yttrandefrihet. Värden som är akut hotade idag. Den 21 december startade jag därför upp partiet MOD tillsammans med läkare, advokat och före detta politiker från andra riksdagspartier som inte kunde stå upp längre för den covid-politik som de förde. Nu engagerar vi politiker från 5 olika riksdagspartier i vårt arbete för att återupprätta mänskliga rättigheter, demokrati och yttrandefrihet. Och Jons. Tack, ja, det är bra. Det är bra. Det känns bra att det finns politiker fortfarande som har en ryggrad kvar. Och i onsdag så avskaffades äntligen de flesta ovetenskapliga och kränkande restriktionerna och kravet på vaccinbevis vid allmänna sammankomster och så vidare. Samtidigt så pratar regeringen och FOM om att alla som är ovaccinerade ska fortfarande undvika stora folksamlingar inomhus. Som om det handlade om folkhälsa. När vi alla vet för det här laget att sprutorna inte funkar för att minska smittan och ger endast ett begränsat om något skydd alls mot viruset. Ändå så vill man alltså fortsätta med den här galna sprutcirkusen som om de vore besatta av en lägre makt. Men det kommer de inte lyckas med. Vi flyttar nu istället fram våra positioner och kräver stoppa all diskriminering av ovaccinerade. Förbjud vaccinpass överallt. Avskaffa pandemilagen helt. Och lägg ner utredningen om att ändra grundlagen. Och stoppa den allmänna vaccineringen mot covid-19 då den är ineffektiv och har gjort mer skada än nytta för tiotusentals drabbade människor. Och de mellan 100 000 till 1 miljon människor som kan antas lida av allvarliga biverkningar efter covid-sprutorna behöver få hjälp omgående. De ska få adekvat behandling, stöd och ersättning i proportion till sina skador. Och de som är ansvariga för att ha pressat, tvingat eller övertalat människor att ta de här ej färdigtestade covid-sprutorna, de behöver ställas till svars. Sverige behöver nu helas från den här osunda och farliga uppdelningen som våra så kallade ledare har skapat med hjälp av media. Tycker ni också det får ni jättegärna skriva upp er på de här listorna som vi har här framme så vi kan kandidera till riksdagen och få bort de som inte förtjänar att vala längre. Tack så mycket. Mina damer och herrar, Andreas Sikvist, enormt viktigt arbete, enormt.